hej. Idag ska jag ta och spräcka en stor sten som ligger i mitt upplag för bakar. Den är för tung för att flytta med grävmaskinen. Grävmaskinen är en gammal traktgrävare. En Limas 470. Den är riktigt stark, men inte stark nog att flytta med den här stenen. Prenumerera gärna på min kanal så blir jag glad. Klick på like-knappen. Jag ska ha kommit upp en liten prenumerera-knapp på höger sida längst ner. Jag börjar med att rensa bort skräp och buskar och skit under stenen.
Så, nu packar vi ihop traktorgrävan. Hämtar verktyg nummer två. Som då är en sopkvast. Det är bra att få fram stenen ordentligt när det ska borras och spräckas så man ser var man lägger kilarna och så. Det kan ju finnas sprickor och sånt som man vill gå efter. Jag börjar med att ta ett snörslå för att få en linje att gå efter. Det är inte så himla noga, men det gör det lite lättare när man ska borra sedan. Och efter det så är det bara att sätta igång och borra. Borrmaskinen är en Biltema borrhammare på 10 joule. Och 10 joule är nog den kraftigaste borrmaskinen jag fått tag på. I det här fallet så kör jag med 20 mm borr. Det är 20 mm kila jag använder. Och då kan man använda 20 till 22 mm borr. Det är viktigt att borra så pass djupt så att kylen inte bottnar när man ska slida sedan. Det sista hålet blev lite grunt och där bottnade kylen.
Normalt brukar jag tejpa en liten remsa så jag vet hur djupt jag ska slå i hålet. Men jag hittar inte tejpet. Mellan varje hål så byter jag borr. I det här fallet har jag 3 borr att byta mellan. Och gör man inte det så smälter ganska snart glödningen som håller hålmetallskäret och då fallerar borret. Byter man borr så här så varar det mycket längre. Så, när det är färdigborrat så sätter man kilarna. Man drar upp kilen så långt att när man lägger i kilen så ska den gå hela vägen ner till fjäderns klack. Och det är viktigt att man lägger alla kilar åt samma håll så man trycker ut åt rätt håll. Här sprutar jag på lite silikonolja så att det glider lite lättare när man knackar i. Här kommer jag sätta i 5 kilar för att spräcka loss det här blocket. Hela stenen ska spräckas upp i lyftbara bitar är det tänkt. Jag försöker hålla ett jämnt tryck på kilarna. Man hör lite på klangen hur hårt spänd det är. Än så länge så spänner kilarna bara upp. Det är ingen tendens till att spräcka stenen ännu. Nu hör man på klangen att det kommer inte gå mycket längre med denna lilla handsläggan utan jag får byta till en större hammare. Nu går inte kilarna ner något mer, nu
studsar bara hammaren tillbaka. Och det är helt naturligt, det är bara att byta till en större slägga. Nu kör vi med 8 kilos släggan istället och här känner man direkt att kilarna börjar röra sig igen. Börjar det hända något. Jag hör att ljudet ändrar sig och kilarna börjar röra sig lite. Här kommer den. Ja, jag ser den. Och här kommer sprickan som man hör. Sprickan synas ordentligt. Och där ser man att det hålet är borrat lite för grunt. Man skulle ha fått ner kilen lite till där. Och där sprack stenen igenom. Nu är det egentligen bara att hämta en kofot och bryta isär den lite. Och här kommer kofoten.
Så, det var första biten lossbräckt. Det var allt för idag. Jag tackar för detta och hoppas att någon prenumererar på min kanal så blir jag glad. Tack och hej!